Fy fan. Jag är trött. Det har varit en lång dag. Och jag har en ny kollega som jag håller på att lära upp. Och det är långsamt framåt. En kår på krafterna. Men det är onsdag imorgon. Snart är det torsdag. Och torsdagsfredag med andra ord. Jag känner jag bara sent den veckan. Så, yay!